igen, välkomna tillbaka till en ny video. Idag kommer vi göra en flyttvlogg. En flyttvlogg när vi flyttar tillbaka till Lund. Vi har just nu ett hästsläp här ute som vi har fyllt med en massa grejer. Och ja, det är typ soffa, säng, bord, stolar, alla sådana stora grejer. Och lite lådor. Och sen så får vi typ köra ner med alla resten av grejerna en annan gång. Men inom 2 veckor så borde vi flytta tillbaka till Lund, för då börjar skolan. Så jag tänkte om ni ville hänga med på detta så är det bara att köra. För nu går lasset, tror jag. Kommer sakna den här lägenheten lite. Här är så himla mysigt. Men ja. Let's go. Det är min. Det är din nyckel. Hej lägenheten! Här har vi redan lite lödda, men nu ska det bli mer. Usch, blä. Fika du vill ha? Oj! Nej. God fika. God fika. I fix. Gött. Nu har vi packat in alla grejer för denna gången. Så nu ska jag köra och köpa lite fika och sen ska vi typ mysa lite. Och sen kör vi väl hem och gör något annat. Tror jag. Det var typ den snabbaste handlingen någonsin. Än så länge så leder denna lägenheten i bra drojighet jämfört med den andra. Att det är tydligen mycket närmare till affären och vad jag vet så är det ju närmare till alla såna här grön och chipanärer. Typ där man kan gå ut och gå med Zelda och sånt också. Så att 1-0 till nya lägenheten. Vi ska plantera om de här tomaterna som jag planterade typ i våras, tror jag.
För de har stått ute hela sommaren nu och de var inte jätteglada över det. Eller ja, det var de kanske, men... oj, shit. Kan jag sätta den här? Ja. Men det har inte blivit några tomater i alla fall. Så vi får se om de hellre vill bo på balkongen kanske. Aktiva det. Här har jag i alla fall köpt en ny kruka som de ska bo i. Och sen har jag tre pinnar som de ska växa kring. Och sen har jag en spade. Eller en sked. Aj. Så här under bor mina små tomater och min böna. Och det är liksom lite synd om dem. För de har blivit typ så här instängda under ett bygge. Och de har blivit... De målade väggen här. Så de har blivit helt så här fläckiga typ. Och sen är det ingen som har... Vad heter det? Rensat ogräs eller? Jag vet inte vem jag trodde skulle göra det. Men ja. Här är en tomat. Som är typ så här stor. Det är någon som har tuggat där på den. Eller den är helt av där. Och sen är det en tomat till här. Som faktiskt är rätt så stor. Och i den sitter typ bönan. Hej Zelda. Hej. Hej man. Hej. Kan du säga hej eller? Ja. I den sitter typ bönan. Här tror jag den är. Ser mig. Så det här är nog bönor to be. Faktiskt en blomma där också. De ska få nytt hem allihopa och sen ska de flytta ut på balkongen. En böna. Nu ska vi försöka ha lite jord här i krukan. Och sen sätter vi dem där och sen är vi färdiga. Fast de här pinnarna är alldeles för små. Det måste vara jättelånga pinnar ju. Ja. Det får jag nu lösa på något annat vis. Men hur som helst. Tack så jättemycket för att ni tittade på den här videon. Om ni tyckte att det var kul att se hur det går liksom med vår nya lägenhet sådär. Och hur vi vill inreda den och sånt. Oj, vad smutsig jag var. Så får ni jättegärna likea videon eller kommentera någonting här nedanför. Så ska jag se om jag kan göra fler sådana här nu när vi håller på att flytta. Och vill du säga något, Zelda? Vill du säga något? Vill du säga hej då? Hej då! Hej då! Hej då! Ja, vad du är duktig! Nästan. Ja, vi ses snart igen. Ha det så bra. Puss!